Hej på er, idag bjuds det på ett lite snabbt och enkelt recept bara. Och man kan nästan gå så långt och säga att detta är en mat på budgetvideo. För kostnaden för detta recept är inte mer än 35 kronor. Och det kommer lätt att räcka till två personer. Hur som helst så börjar vi med att dela ner och hacka ner två vitlöksklyftor plus en hel gul lök. Därefter skivar vi ner en röd paprika. Och gillar ni inte färgen röd, ja men ta då en gul. Det hade i och för sig passat bättre till mig eftersom att jag är asiat, men ja, vi lämnar den meningen där. Och går över till det gröna, som sägs ska vara det sköna. Och visst är det skönt att hacka persilja med en vass kniv, så det måste jag ändå säga. För i vilket fall som helst, så i nästa steg så ska vi bara ta och fräsa av alla grönsaker tills de blir lite mjuka, cirka 3-4 minuter, i lite rapsolja på medelvärme tillsammans med lite salt och peppar. Därefter knäcker vi 6 ägg i en skål och vispar ihop dem lite snabbt med en gaffel för att sen ha lite komjölk som kommer att fluffa upp smeten och göra lite mer lenare och lättare i konsistens. Hur som helst så kör vi smeten i stekpannan som i mitt fall är en 24 cm bred stekpanna. Och rör om några varv innan vi gör det gröna som också kan vara spenat om man hellre vill ha i det. Sen saltar vi och peppar återigen för att sen låta den steka någon minut till utan att röra i stekpannan tills den ser ut så här. Sen ställer vi egentligen bara in en ugn på 160 grader i cirka 15 minuter. Och har man inte en stekpanna som klarar av att stå i ugn, ja men blanda bara då ihop äggsmeten med de stekta grönsakerna. Häll i en ugnsfärgad form och ställ in i ugnen direkt. Och baka det bara av den tills den inte jigglar längre i smeten. Cirka 20 minuter hade jag tippat på. Fast det beror i och för sig på hur stor ugnsform du har, men ja, ni fattar principen. Hur som helst, där har ni den enkla, billiga frittatan. Och detta är en sån rätt som jag tycker man verkligen kan variera och i det man känner för. Du kan till exempel ha i kokt potatis, svamp, basilika, chili, grönkål, ärtor, bönor, ost i alla dess former och så vidare. Det är en schysst och kul rätt att jobba med, men försök att alltid ha i löken. Det är nämligen det mest väsentliga tycker jag. Och någonting jag också kan tycka är att denna smakar gott. Så här lagom fluffig, krämig och påminner lite grann om en ugnspannkaka, fast lite mer äggig om ni förstår vad jag menar. Det är i helhet en god rätt. Så tyckte du om det du sett så ge videon då gärna en tummen upp. Vill du se mer om mig så prenumerera då gärna på kanalen. För om inget annat så ses vi i nästa video. Ciao!